32,09 som ni ser här grafen, där temperaturen är grader Celsius i ett förråd varierade från klockan 24 till klockan 9 med tiden x timme som diagrammet visar. Så här, beräkna och tolka tangentens lutning för x är lika med 3. Den där blåa, det är den som är tangenten. Aha. Den där som är tangenten. Så kan vi väl säga att det är k, den som vi frågar. Men det kan man använda den punkten, exakt den där punkten också. Den här punkten är 0 och 5. Den här punkten är 5 och 0. Så har vi k, jag ska sätta bort här nu då. Y sub 2 minus y sub 1 dividerat med x sub 2, så där med x sub 1. Den har vi gjort det innan. Då har vi 5 minus 0 dividerat med, jag började med 5 där, och sen 0, så där med 5. Då får vi negativ 1. Så vårt k är negativ 1. Vad säger den här till oss? Det betyder att den här röda, precis när det är 3, så klockan 3. 3, 0, 0. Så sjunker temperaturen med vad heter den? Grad, en grad Celsius per timme. Precis när det är x är lika med 3 eller klockan 3.